luktar seger här i TP Tennismagasin för John Hallqvist Litén. Vi är inne i andra set nu, det står 0-0. Verkligen, och då tillägger vi här för nytillkomna tittare, eftersom vi har haft lite tekniska strul, att de här redan har möts en gång idag. Då vann faktiskt Jesper Klöv Nilsson den matchen, så att det var ju väldigt öppet på förhand här. Topp 300 i världen slog ju John, slog honom i semifinalen. Det bara smäller, vänsterhänt som han är, den enda i startfältet. Och sjukt bra tempo. En helt otrolig boll igen. Oj, vilken fin backhand där. Ja, det är en helt otrolig boll, Patrik. Vilka bolldueller. Bra svar. Åh, den är... Två bollar ifrån match. Alexandra som inte har tappat ett set idag ens. Ja, där har vi matchbollar, John Hallqvist Litén, 9-7. Bra boll. Mycket bra. De är vana att hantera den här situationen. Han spelar fortsatt väldigt offensivt. Otroligt försvar igen av Klöv Nilsson här. Och vänder försvar till attack på ett fantastiskt sätt där och skaffar sig setboll. Kanske lite trötthet när nu klockan närmar sig 20:30. Båda har ju varit här länge nu. Sen ungefär klockan 3. Ja, det är många stenhårda baslinjedueller. Får vi se. Ja, där är slut efter en nätrullare. John Hallqvist Litén vinner TP Tennismagasinet Open här i Göteborg. Göteborg, Mölndal. 10-2, 12-10. Det var det klart. John Hallqvist Litén, vi tittar på matchbollen igen. Av en 18-åring från Göteborg som vinner sin hemmatävling TP Tennismagasinet Open. Ser vi fram emot en intervju här uppe i våran studio alldeles strax. Ja, då ser vi mobilen är framme där direkt, och det måste ju bara vara ett
Ja, ett antal mäss som skickas iväg just nu till nära och kära. Och... Ja, det är inte ofta man vinner en tävling. Nej. Speciellt inte i dessa coronatider. Så att, det kan man förstå. Jag ska ta och se till att... Snart är damfinal. Men ja. Vi ska se till att kanske få lite studiosnack här. Vi ska ta ett ord med vinnaren av TP Tennis Magazine Open. Också ett snack med Jesper... Det tycker jag. Klöv Nilsson, finalisten som gjort det oerhört bra.